Hej allihopa! Välkomna till min kanal. Idag ska jag prata långsam svenska med er. Idag vaknade jag tidigt, klockan 7. Nu ska jag äta gröt till frukost. Gröt är väldigt populärt i Sverige eftersom det går fort att laga och eftersom det är väldigt mättande. Folk brukar äta det med frukt eller sylt. Jag äter min med yoghurt och blåbär. Jag dricker också kaffe med lite mjölk. Jag älskar kaffe. I Sverige dricker man ofta över 3 koppar kaffe om dagen. Till frukosten och till fikat. Vi älskar att fika i Sverige. Det är en trevlig social aktivitet som man kan göra med vänner på fritiden eller med kollegorna på jobbet. Ofta äter man också en kanelbulle till kaffet när man fikar. Efter frukosten måste jag börja jobba. Jag arbetar som svenska lärare och jag har flera lektioner idag. Mina elever är från hela världen. Till exempel Ryssland, Singapore och Spanien. De har olika språknivåer. Vissa är nybörjare. Andra är på en medelnivå eller på en avancerad nivå. Efter jobbet ska jag åka till IKEA. Jag och min fru har precis flyttat till ett nytt land. Schweiz. Så vi måste köpa möbler till vår nya lägenhet. Just nu hyr vi en lägenhet genom Airbnb. Jag kommer att berätta mer om det här i nästa video. Jag hoppas att du tyckte om detta. Skriv gärna en kommentar om vilka ämnen du vill att jag ska prata om härnäst. Och glöm inte att prenumerera. Vi ses i nästa video.